Valdistrikt 427 i Arvika. Nej, vi har inte räknat färdigt än. Vad mycket har vi kvar, Stina? Fem höger och tre plastkassor. Fem höger och tre Är det bara vi kvar? Vi räknar så fort vi kan i Värmland. Det var fan vad de gnöler och törler. Ja, det gör de. Du, på denna lappen står det Pippi Långstrump-partiet. Var ska jag lägga den nu då? Lägg den i Maud Olofsson-högen. Det har du fan rätt i, det passar bra. Det. Här är det någon som kryssar Lars Ohly. Vad är det för en stöld? Men han är ju själva chefen för Vänsterpartiet. Jag vet väl för fan vem Lars Ohly är. Jag bara undrar vad det är för en stölle som har kryssat för där. Hon är ju anonym. Jaha. Hon? Ja, jag såg nu hon tog lappen. Ja. Lägg en i Lars Ohly högen. Ja, men där finns ju ingen. Nej, där finns ingen för det är väl bara den käringa med sina snoriga ungar som jobbar på Byggmax som är lite till vänster i den här byn. Är det någon som kan räkna Sverigedemokraternas hög? Nej, fy fan, de tar jag inte i med tång en gång. Nej, pjösk. Vadå pjösk? Ja, det är bara räkna. Räkna den här kassan hittar jag på 3000. Va? Det är för bedrövligt. Är det räknade eller ska det räkna? Ja, är kuvertet slickade och stängde. De verkar mera slickade och slängde. Ja. Ja, då måste det ju räknas. Ja. Hur många är det? 46. 47. Ja. 48. Nej, fan, nu kom jag om mig här. Nu får jag börja om igen. Nej, hur många är det som vill ha kaffe? Ja, tack. Jag tar gärna en kopp kaffe. Sätt du på 8 koppar. 9, 10. Nej, fan, nu får ni ta och ge er. Nu kom jag om mig igen här. Vänta. Nu ska vi reda ut det. Hur många ska ha socker i kaffe? Nej. 2. Hur många ska ha mjölk i kaffe? 3. Hur många ska ha bullar? 4. 4. 5. 6. 8, 9. Du, nu tror jag du kommer att baxna. Alltså? Vet du vad det står på denna lappen? Nej. Mona Sahlin. Ja, är hon kryssad? Nej, för fan, hon är överkryssad. Lägg henne i moderatögen. Det har du rätt i. Ja, den är blank, vad fan gör vi med den? Du, KD har tappat rösten. Har du? Skriv KD och lägg henne i den högen. Okay. Jag tycker synd om dem. Och han Hägglund, han är att lite gullig han. Tycker du det? Tycker du Hägglund är gullig? Är du full? Har du några höger för missnöjespartier av de här? Är det någon du är missnöjd med då? Nej, det är bättre att fråga om det är någon man är nöjd med. Det är ju för fan ingen. Vad gör vi med det här? Gröna Miljöpartiet, vad gör vi med det? Slänga den i papperskörgen. Tycker du? Då blir det nog nöjd. Varför det? För då blir det sopsorterade. Du är inte dum i huvudet du. Nej. På många andra ställen, men inte där. Hur långt har du kommit? 577. Ja. 578. Vad är klockan? 22.10. 22.11. 22.12. Nej, fan! Nu kom jag upp mig igen! Nu får jag börja om igen! En, två, tre... Fyra kaffe i fyra bullar. Ja, vad bra. Två med socker, tre med mjölk. Ja. Nu skiter jag i det här! Du säger det där ute att nu hänger valresultatet på ett mandat. Ett. Och det i sin tur hänger på oss i Arvika. Så nu får vi skärpa oss. Ja. Nu får vi räkna allihopa. Okay. Vi börjar med Folkpartiet. Mm. En, två, tre, fyra, fem, sex. Vad med fick det? Sju. Det räcker jävligt bra.